Ja, välkomna är ni som vanligt till På minuten. Jag ser en och annan nuna som jag sett här tidigare, men det är många som har kommit nya. Och jag hoppas att ni vet vad det gäller. Det gäller för de här fyra som sitter här att tala i en minut så väl som möjligt. Jag tycker att Stig Järrel ser lite klurig och lite lurig ut idag. Lite lurig, ja. Jag är så spänd på mina kamraters insatser. Han ser lite lurig ut idag. Han tuggar tuggummi dessutom. Det båda är gott för det här programmet. Margareta sitter och tittar på sina glasögon bakifrån. Ja. Vad tror du att du ska få ut av det? Ja. Inget särskilt. Katrin, ja. Lugn och avspänd. Oh, ja. Och så har vi Malta som är mindre röd än vanligt i ansiktet. Lite blek och orolig idag. Ja. Hörrni, alltihopa gör att jag tror att vi kan börja med första ämnet. Men först ska jag säga att det är de tre reglerna som ständigt gäller för det här programmet. Det är att man inte får tveka, man får inte upprepa sig och man får absolut inte avvika från ämnet och inte heller från salen. Inte ens om man har dummat sig. Vi börjar med första ämnet och det heter hur man får folk att bli lite vänligare. Och det ämnet går till Stig. En minut får du på dig, precis som vanligt. Ja, det beror ju helt på en själv det där, men man kan satsa på det här intressanta. Herr domare, ja, jag ber faktiskt att få anmäla en omedelbar avvikelse från ämnet. När Stig säger att det beror helt och hållet på en själv, så är det en avvikelse därför att... Ja, vadå då? Ni lyssnar väl på vad jag säger? Jo, absolut. Ja, hörs det vad jag säger? Varenda ljud. Därför att han kan ju verkligen få folk elaka. Vi var ju i luven på varandra bara för en halv minut sedan. Snälla främmande, det här kan vi väl inte godta som någon protest, Malta. Han är inne här för att kamma in extra poäng, men han får ingen sådan. Däremot får Stig en sån därför att hans ämne tycks vara tillräckligt intressant för att han ska få fortsätta. Hur man får folk att bli lite vänligare. Du har avverkat 4 sekunder, alltså har du resten på dig. Varsågod. Ja, till exempel om jag kommer in i en överfylld buss där människor sitter stressade och har haft kanske knogigt redan från morgon och jag kommer in i bussen, då vill jag gärna ge dem att se leende och vänlig ut och ge dem att naturligtvis ge plats om någon erbjuder mig en plats och säga nej, varsågod, jag kan gott stå, varsågod, sitt. Och överhuvudtaget jag kanske blandar mig i samtalet och berättar en liten lustig historia som de inte har väntat sig. Och det är rätt ovanligt i det här landet att man gör det. Och det gör att det sprider sig så småningom en kedjereaktion som gör att hela bussen till sist ler. Likadant när jag kommer in i en... Jag har Maltas röda lampa. Ja, jag förstår naturligtvis i och för sig hur det här fungerar. Men det är en avvikelse, det är något fel i det här. Därför att om nu Stig går in och agerar på det här viset så kommer de flesta att missa sina stationer. De kommer att åka till en station. Ja, men det gör de gärna. Nej, men då blir de ju förbaskade hela högen. Ja, men det är väl en sak som du konstruerar upp. Jag menar, ibland kan man bli så perplex utav vänlighet att man kan sitta och åka tunnelbanan både fram och tillbaka bara för att få avnjuta detta faktum. En poäng går till Stig ytterligare och han har nu 20 sekunder. Varsågod. Ja, jag menar det är oerhört viktigt. Ens egen uppsyn, ens eget beteendemönster spelar i varje ögonblick en väldigt stor roll. Människor faller gärna in i en rutin. De kanske är trötta och då ser de trötta ut. De kan vara missnöjda med mycket som vi inte vet om. Det gäller att alltid tänka utifrån motpartens. Det är bara motpartens. Jag kan inte förstå varför Margareta och Katrin inte opponerar sig. Nej. Det är flera saker som har varit konstiga här sen jag opponerade mig sist. Hela bussen log. Det verkar som den hade spruckit någonstans där fram till. Plåten hade rämnat och den visar alla sina glänsande dieselcylindrar. Faktum är att just nu trodde vi inte alls på Stig när han försökte göra folk lite vänliga. Jag tyckte du började bli lite trist faktiskt. Jaha. Jag kände precis då lyckas man inte. Nej, hur sura och otrevliga de blev. Alltså får då glada Maltas bollen. En poäng och 3 sekunder, varsågod. Ja, har jag bollen så ska jag naturligtvis se till att de andra får den och att de får spela den så länge som möjligt. Då blir de glada. Margareta kom en protest i sista sekunden. Ja. Nej, det är ju samma. Det vill hon inte. Ja, nej. Hon är generös. Det är inte mycket att ta ut. Det ska man vara i bollspel också. På en sekund. Katrin, finns du där? Ja. Ja, sitter frånvarande ut tycker jag. Inte har du tryckt någonting heller.
Ska du få... Hon sitter och trycker. Ja, hon sitter och trycker. Nu ska du få ett ämne som är kulinariskt. Lyssnar du? Varför jag älskar kinesisk mat. Det ska du få göra i en minut. Ja, ris är ju väldigt bra för magen. Och i allmänhet så är kinesisk mat ganska milt kryddat. Folk tror att det är stark kryddat, men det är det inte. Utan de där milda kryddorna ihop med riset. Margareta? Ja, upprepning milda, milda. Ja, milda, milda. Oh, milda. Ja, där fick du en poäng, Margareta. Ganska lättköpt för all del. Ja, för det var lite smörreklam där. Milda, milda, tror jag. Ja, kristne margarin. Ingen reklam i radio. Ordning i klassen 45 sekunder, Margareta, varsågod. Anställd hos Milla. Ja, kinesisk mat utmärker sig för sina sötsura såser som är underbart passande till all möjligt som tilltugg till fisk och till kött. Dessutom tycker jag det är så... Voltas, han ska alltid lägga sig i allting. Jo, nu lägger jag mig i såsen här därför att... Ja. Margareta använder såsen som tilltugg. Ja, men vi förstår att i den provinsen i Kina där jag beställer min mat ifrån, och den är ganska långt bort, där är såsen mer eller mindre nästan fast. Vad är det för vad är det för kök, kan jag få fråga det? Ja, det är Nankingkök. Är det Nanking? Mm. Ja, men där tycker jag att Margareta har fel, för att jag har aldrig varit med om att man använder sås som tilltugg. Har du inte? Du hade fel, du får... vad sur hon ser ut. Vad buller det? Vem var det som lagade mat senast? Ja, det var jag. Det var Maltas. Ja. Du får fortsätta, du får en poäng. Varsågod. Jag gillar det här köket framförallt därför att man talar så lustigt i det. Särskilt om man gör det i Sverige. Hjälp! Det var både avvikelse och tvekan. Vi har inte talat om alls vad... Talar så trevligt. Nej. Nej. Och sen upptäckte han denna utsvävning, och då inföll en tvekan som inte var denna. Ja, just det, man är väl inte kannibal, så käket börjar prata. Men... Ja, nästa steg hade varit att han hade tegat som kinesiska muren. Ja, nej. Så roliga får vi inte vara, Stig. Du får ingen extra poäng för det, men däremot får du för en rätt bra protest, och du får dessutom 24 sekunder. Ja, jag tycker det är underbart därför att jag har en främmande exotisk doft som retar våra nordiska luktsinnen. Man är nyfiken och man lär sig mer och mer att tycka om det. För det har ett raffinemang i utformningen som gör vår gom mottaglig. Och... Maltas? Ja, det här är upprepelse och avvikelse. Upprepelse? Upprepelsen består alltså i ett omtuggande utav raffinemanget. Och det exotiska och det fantastiska och det staplandet utav synonymer här. Ja, tackar. Han idisslar kinesisk mat. Ja, och sen en annan sak som jag har glömt nu, men det var också... Jo, avvikelsen. Han befann sig, observerade herr domare, Stig befann sig uppe i lukthjärnan, men hamnade så småningom i gommen. Och det är fel. Ja, alltså. Men de ligger väl något sån där geografiskt. De ligger grannar, ja. Ja, det blir nog så i alla fall att Maltas får sin poäng. Man kan knappast säga någonting emot de här ovedersägliga liksom fysiska vad ska vi kalla det för? Anatomiska argumentationerna. Mm. Så att du får en poäng, Maltas, och dessutom 8 sekunder. Det var värst vad du kammar hem idag, ja. Ja, vi slår oss ner vid bordet och säger det här ska bli gott, och så kommer kyparen. Aj. Det var väldigt vad din lampa och din signal är skarp idag, Stig. Ja, men vad vill du nu? Ja, men herregud, det är ju bara en utfyllnadsförsök. Vi slår oss ner vid bordet. Det kan man göra även om jag äter surströmming. Det behöver ju inte vara för att det står ett kinesiskt... Ja, det är lite tvekande tycker jag nog. Och därför får du en poäng och 5 sekunder. Varsågod. Jag tycker det är underbart också att få äta med pinnar. Nej, men, ja, nu har jag hört underbart så många gånger, så jag tycker att det är en Att få äta med pinnar! Det börjar bli pinsamt. Det verkar som det är en vedhandlare som har kommit in i gänget. Ska jag äta pinnar? Ja, jag tackar jag. Inte gnabbas. Nej. Nu springer Margareta upp här. Vad vill hon? Jaha. Ingen rök utan eld. Alltså tycker jag nog i alla fall att Maltas får en poäng till. Därför att det här med underbart, det tycker jag inte man kan hålla på och älta i all oändlighet. Utan du får 3 sekunder. Varsågod. Hur många är ni? Frågar någon. Jag räknar själv. Katrin.
Ja, nu är han där igen vid det där bordet. Ja. Jag fattar inte. Vad har det med varför jag gillar kinesisk mat? Man kan ju vara 100 stycken eller två. Ja, ja då, visst, Katrin. Om du kan säga någonting om kinesisk mat på en sekund så är du välkommen. Varsågod. Ja, dessa finstrimlade grönsaker, böngroddar och vattensvampar. Ja, titta, hon kan. Vattensvampar. Det antecknar vi till protokollet. Det är det. Nu får ni inte bli fnittriga, det ska jag tala om. Utan nu måste vi verkligen genomföra ett vältalat program här. Så jag utber mig respekt för domaren. Och publiken ska också låta bli och se så förskräckligt allvarlig ut. Hörrni, nu ska vi ta ett lyriskt ämne, tycker jag. Och det ska gå till Maltas. Det har vi bestämt. Vem annars? Ja, vem annars. Och det ska heta När jag var prins utav Arkadien. Varsågod. När jag var prins utav Arkadien. Nu ska jag sjunga på den tiden. Det var en underbar period i mitt liv. Ligger 10 år tillbaka i tiden ungefär. Det var ständigt sommar. Man gick och plockade frukt ifrån grenarna. Det fanns grenar överallt. Det var det som var det verkvärdiga. Och frukterna var ju det mest underbara. Ätliga eller oätliga. Men de innebar i varje fall alltid en lust och ett liv. Och man var som sagt, som jag tidigare sa, ståthållare. Jag vill inte säga det som domaren nämnde. Jag var, ja, så småningom arvtagare. Ja, Stig. Ja, jag tycker nu att jag vet inte idag kanske riktigt differensen, men att det finns en skillnad mellan att vara prins och ståthållare. Det skulle jag tro. Jag vet inte om Montas degraderar sig själv för att han inte dög till prins. Och det nuvarande riksmarskalksämbetet skulle alldeles säkert göra en distinktion, så därför får Stig en poäng välförtjänt för god protest och 25 sekunder att blära vidare på. Ja, när jag var prins utav Arkadien, jag utnyttjade det där oerhört. Jag reste runt i världen. Jag stannade inte bara hemma. Jag reste runt och kom i de här hotellrestaurangerna. Jag reste runt 2 gånger. Jag måste kolla intelligensen hos mina med. Men där var Katrin med. Ja, det kan du ju skylla på. Men faktum var att du hade inte så mycket att säga, tror jag. Nej, jag ser det alltid på dig. Katrin protesterade och ja, men och alltså den är ju redan motiverad genom Stigs skäl. Jo, ja, men du får visst, visst. Katrin, du får en poäng. Helt gratis nästan. Och 15 sekunder, varsågod. Ja, jag var ju naturligtvis prinsessa av Arkadien. Och jag red omkring. Mata. Men om det inte är en avvikelse så är jag en avvikare. Jag menar, prins, hon ska vara prins alltså. Ja, man kan aldrig klä ut sig, Katrin. Och det är ju inte främmande, det bör ju inte vara främmande för en skådespelare. Så att, egentligen fick du ingen poäng för din fantasilöshet. Men lite fiffig var det. Det var svårt det här, tycker jag. Jag tror nästa ska fråga publiken. Vad tycker ni? Ska Katrin få fortsätta? Säg ja. Ska Maltas få någonting för sin protest? Nej. Du har inte publiken med dig den här gången heller. Jaha. Prinsessan av Arkadien får fortsätta. 10 sekunder. Jag var alltså en prins utklädd till prinsessa. Och det var något så fantastiskt. För att alla personer som jag träffade i Arkadien, de sa: vad har hänt med vår dyre prins av Arkadien? Det talar jag inte om, säger jag. Ja, det är så där med skådespelare. De blir väldigt till sig när de får en liten applåd och lite stöd, det vet vi alltid. Och de här snabba könsbyten. Man kan bara tänka med här. Margareta? Du ser lite sur ut idag. Du ser lite arg ut. Det är det att Stig viftar så väldigt med sin höger arm idag, så att hennes frisyr är redan halvt förstörd. Men det är inte så mycket att göra åt det. Vi är alla mycket inspirerade av dagens ämne. Och det nästa blir våra vanligaste vårtecken, Margareta. Det ska du kunna göra någonting fint utav. En minut, varsågod. Våra andra som vanligaste vårtecken är för mig, frånsett den första svalan som jag faktiskt ströddar i, när de sätter på mössorna på sig själva, studenterna, på trappan på till Dramaten, samt tågar festligt, färgrikt och hurtigt upp mot Skansen, där eldarna sprakar i skymningen. Jaså? Det var mina vårtecken. Ja, färgrikedomen i det här tåget, det är väl i alla fall, va? Jag menar, fantastiskt. Det är ju vitt bara. Nej, vitt. På huvudet. Olika typer av vitt. Nej,
Nu talar du om konfirmander och de nykläckta studenterna. Nej, jag tänkte, vad var det för mössor? Då har du inte sett studenternas röda näsor, det hör jag. Ja, nej, men hörni, får jag lov att säga följande? Det vet du väl även i Uppsala att fläckarna, de klär sig faktiskt rätt så färgrikt under studentmössan. Under studentmössan? Ja. Intressant. Det var en upplysning av värde, tack. Om du inte är nöjd med den motiveringen från min sida, så kan jag säga att jag tycker att det finns så många kulörer i våra stoffer i nutiden som damerna använder, även om de är studentskor. Så att där må vi ge Margareta en poäng extra och dessutom 30 mycket sekunder. Bra. Varsågod. Dessutom så känner jag att våren är alldeles nära när jag får ta och sätta mig i den första skärgårdsbåten och vid ett lite halvsmutsigt bord få intaga biff med lökt och stekt potatis. På väg ut mot Furesund, då är våren kommen. Dessutom så tycker jag de fräscha nya vårhattarna på Strandvägen, det är ett löftesrikt vårtecken. Nu kan jag knappast hitta på några flera, så hjälp mig! Ja, det var Stig som protesterade. Ja, jag hörde redan prepositionen där hon satte sig i skärgårdsbåten. Man sätter sig ofta på den, såvida inte det är en öppen eka och de går inte i reguljär trafik. Men det var en lite petimeteranmärkning. Men sen inföll en tvekan som inte var den. Ja, nej, Margareta erkände den själv och jag tyckte hon kom ganska långt. Men det får man väl poäng för. För närvarande sitter hon väl på någon kobbe någonstans utanför Furusund. För längre kommer hon inte. Men däremot ska Stig få fortsätta och du har 10 sekunder. Varsågod. Bland de mest realistiska och samtidigt tycker jag i sitt slag vackra hygieniska vårtecknen, det är på apoteken. Maltas? Ja, men vilken tirad. Vilken enorm mening. Vilka byggnader. Vilka bisatser. Vilka staket. Vilken snickar, verbal. Det räcker, tacka. Han kommer inte till någon vår. Det var mycket duftigt gjort. Det var ett Maltas sätt att fylla ut 10 ja, du sekunder. Behöver inte, du behöver inte. Vi måste fortsätta med ämnet, förstår du. Du behöver inte dabba det med. Nej. 7 sekunder går till Maltas och du får en poäng från honom nu. Varsågod. Ja, man kunde tro att det var en katastrof, men när jag första gången smäller igen dörren till mitt hus och får 30 kilo snö i huvudet, då vet jag, det är vår. Ja. Jag tycker det låter som midvinter, ja. Ja. Nej, men det är inte mycket att göra åt nu. Och det låter som en eremit som inte vet vad det är för årstid. Han blir förvånad när han går ut plötsligt efter ett halvår. Ja, Malta. Det faller snön ner och då förstår han att det här ändras. Men nu så ska vi ägna oss åt någonting som naturligtvis hör påsken till och vid det här laget bör ju vara ganska tränade. Det heter att koka ägg på ett perfekt sätt och det ämnet går till Katrin. Varsågod. Ägget får inte vara för kallt och man sätter på en kastrull och låter vattnet koka upp. Sen har man en liten konstig apparat som man gör ett litet hål i varje ända av ägget för att det inte ska spricka. När då vattnet kokar så lägger man i detta ägg, sätter klockan. Det var en väldigt fin signal från Margareta, ja. Ja, det var en aning som en tvekan där. Jag tycker det också, faktiskt. Margareta får en poäng och 42 sekunder. Att koka ägg perfekt är att nedlägga ägget eller äggen i kallt vatten och sätta kastrullen på lågan. Därefter tar man tid. Ska man ha medelkokta ägg så ska det ta ungefär 10 minuter. Hårdkokta ägg upp emot 15. Ja. Du, då blir de svarta om du ja, det är vad ni tror, men ni anar inte kastrullens storlek. Nej, kokar du såna här? För det kunde ju vara en 20 ägg, inte sant? Ja, får jag fråga dig en halvarsam fråga? Vilket oftast det är. Jaha. Är det såna här ruttna kinesiska ägg du håller på med? Nej. När hon sköter ångkök vid stora manövrar. Ja. Ja, det låter inte troligt. Jag kan inte heller godkänna någonting annat än protest som kom ifrån Stig. Märkvärdigt nog. Ja. Som inte på något sätt är matexpert. Nej, men du kan. Men jag har en händelse kommit på. Jag inköper. Är det en protest nu eller vad? Det är en protest mot Margareta. Ja, just det. Som men, jag tycker var, men, ja. Ja, jag tycker det var en fullkommet absurd. Ja, det var avvikelse. Sväng, det var, ja, som absolut. Inte alls har med vanlig. Stig för en poäng och 27 sekunder. Varsågod. Jag tycker om Margareta, men det här. No. Men i alla fall, jag inköper de här engelska äggkopparna av gammal modell. Där kan man nämligen, slår man ägget i... Att koka ägg var det, ja, men det kommer... Nej, men jag tycker vi ska påminna oss Palins köplust.
Och hur den liksom, ja, hur den är överförd på Stig. Nu går han och köper äggkoppar och är långt utanför själva kokningen utav ägget. Säger nu Malta ser, så måste vi tala om för dem som inte har hört tid att Olle Palin, när han brukar rycka in här ibland, så brukar han alltid börja med att köpa en massa saker. Ja. Och Stig själv har sagt ifrån att denna köplust måste stävjas. Den måste stävjas, och jag tycker att det gäller honom själv också. Jag tyckte inte att det lät väldigt troligt, utan Malta får faktiskt ämnet och dessutom fotosekunder. Varsågod. Det här är ju underbara skaldjur. Man måste tänka på att de också samtidigt är levande varelser. Margareta? Skaldjur? Ja, nej, just ja. Det. Inga skaldjur alls, utan ägg är någonting helt annat. Alltså får Margareta en poäng. Det var väldigt pingpong här. Margareta, du får 12 sekunder. Varsågod. Okej, vattnet kokar. 3 minuter. Medelkokt ägg. Matas? Vattnet kokar i 3 minuter, men äggen, vart har de tagit äggen? De har redan lagt i. Ja, men det har vi inte hört talas om. Ja, då. Jo, då. Nej, jag ser jag dem stå i sin påse vid sidan av spisen. Nej, nej, nej. Då har jag lagt i dem i förra programmet. Halloj. Ja, nej, Margareta får en poäng faktiskt. Det hjälper inte. Vattnet kokar och äggen ligger i. Och det tycker jag är helt riktigt. 8 sekunder, varsågod. 10 minuter hårdkokt ägg. Ja, det är så mycket med minuter och 10 minuter och 3. Det var ju hur jag kokade ett perfekt ägg. Ja, just det. Men äggen är ju perfekta. Och du har ju kokat dem där så många gånger, 10 gånger 10. Så det måste, jag vet inte hur de ser ut längre. Katrin, du får koka färdigt här. Du är på 5 sekunder. Ja, det är ju så fruktansvärt enkelt. Du bara lägger ner de där äggen, strör lite salt i vattnet. Va? Det blir mycket bra om de spricker. Det var nog tur för dig att du släppte koka färdigt. Kan jag nu i efterskott få berätta om de här engelska äggkopparna? Ja, medan vi tittar på siffrorna kan du få det, ja. Ja, därför att det skulle glädja alla, nämligen man upptäcker att ägg blir mycket godare på det här sättet. Man köper de här äggkopparna av gammal engelsk modell med ett skruvlock på. De lägger man, de, där slår man ägg, krossar man skal och häller i ägget. Kan både salta och få det precis som man vill. Sen lägger man ner det i kokande vatten och det får koka lite längre än ett vanligt ägg. Det ungefär 6-7 minuter. 6-7 minuter. Aha. Du får upp hela denna mycket smakliga porslinsäggkopp med ett metalllock som du sen skruvar av. Och sen är ägget perfekt. Jag hade nämligen aldrig tyckt om ägg förrän jag började koka dem. På detta sätt! Ja, det är väl det där som Stig har föreläst om på folkhögskolan när han var lärare där. Nej, jag var extra lärare. Ja. Katrin! Katrin, du har vunnit idag. Du har 10 poäng. Och sen kommer Molta, Stig tätt i hälarna med 9 poäng. Och sen kommer Stig som har 7. Och sen kommer Margareta som har 6. Och det är faktiskt mycket bättre än vad ni har åstadkommit på länge. Jag menar i fråga om jämnhet. Ni har varit rätt så duktiga, men inte så skärpta som jag egentligen tycker att ni borde vara. Och publiken är rätt så nöjd, men inte så helnöjd. Men vi ska höra på applåderna om de tycker att ni har varit duktiga. Vi träffas i varje fall onsdag nästa vecka i program 1 klockan 18. Hej.